alla bilder du tog var fruktansvärda, så att... Misstror du mina kunskaper som fotograf? Nej, men jag missbedömde. Tja, finns det där? Nej, jag har inte vattkoppor. Fan, ni undrar. För 2 veckor sedan bajsade jag. För 2 veckor sedan så hade jag en video där jag i slutet sa att om 2 veckor så svarar jag på frågor som ni ställer i den här videon. Och nu är det de frågorna jag ska svara på. Så alltså svar på frågestunden. And we will start right now. Mattias Wallgren frågade om jag ska vara nykter hela livet. Alltså jag kan inte säga någonting vad jag kommer göra när jag är 97. Om jag, okej, så gammal blir jag aldrig. Men när jag siktar på att vara nykter så ja, för alltid. Ebba Bank frågade hur gammal jag var och jag kan säga att jag fyller 18 den 20 mars detta år. Willy Bä, 31, frågade varför. Där kom en liten rap. Varför jag inte dricker alkohol. Och det är för att jag tycker det är så... Jag vet inte, det känns så onaturligt för mig. Och jag tycker det känns så onaturligt. Alltså jag tycker att... Alltså ja, jag vet inte hur andra tycker. Antagligen tycker andra att det är skönt att vara full. Men jag, när jag ser andra som är fulla så tänker jag bara fan vad ocoolt det ser ut. Och så vidare. Och det känns så... Ja, jag vet inte, jag tycker bara det känns fel. Så... That's why... Oliver Stonehard frågade när jag började rappa. Och om jag minns rätt, vilket jag gör, så var det 2008. Jenny Dixon frågade hur många mössor jag har. Och jag har 3 stycken som jag använder, typ. Elin Vedin frågade om jag kan vara utan mössa i någon video. Cornelia Glans frågade vad jag skulle heta om jag var en flicka. Och ja... Mamma tyckte att jag skulle heta Sara innan jag föddes, men så blev jag en pojke och nu heter jag Filip. Django-killen frågade, om du skulle ha en drake, vad skulle den då heta, Glenn? Draken Glenn. Det lät inte bra. Nej. Okej. Dragon motherfuckers, cage killer. Något sånt där coolt. Jag skulle döpa den till typ Sirius eller något. Något så här coolt. Serious. Eller... Nej! Vad heter den där draken i Zelda? Finns det drakar i Zelda? Det finns en drake. Dragon... In... Zelda. Zelda. Volvagia. Maja B frågade vad jag har för kalsonger på mig. Och tänk er hästens säng. Hur gammal var du när du blev kär första gången? Är det den jag först var tillsammans med eller? Den som du först var på riktigt kär i. Jag tror nog att det var i 3:an i sådana fall. Favoritdryck? Koskenkorva. Jag kan inte svara. Jag skojar. Nej men typ saft eller cola eller typ vatten. Jag älskar vatten, det är så jävla gott tycker jag. Produktplacering. Gillar du sushi? Frågar Livey 1. Nej, det är äckligt. Vad är ditt favoritspel? Det finns otroligt många spel i hela världen. Så jag vet inte riktigt, men... Alltså, jag brukar ofta svara Super Mario 64 när folk frågar mig om mitt favoritspel. Eller Ocarina of Time, alltså Zelda. För det var några av mina första spel. Och det är grymma spel. Så att... Skulle du helst klippa av ditt hår eller aldrig mer få gå i mössa, undrade Elinor Lindholm. Aldrig mer få gå i mössa. Faktiskt. Isak Haikola frågade, håller du på med någon ny låt och är den i så fall snart klar? Egentligen håller jag inte på med så många nya låtar just nu för att jag har så jäkla mycket annat att göra. Men jag har ju liksom tankar på att skapa nya grejer. Dock tror jag inte att jag kommer släppa allt så fort varenda låt är klar sådär, men jag kommer spara ihop en massa låtar och typ släppa en skiva någon gång snart framöver, hoppas jag. Jag jobbar på det. Vad säger dina klasskamrater om ditt YouTube-bande eller kompisar in general? Frågade Kasper Stenbom. De vill åt mina pengar. Är du och Linnea tillsammans? Frågar My Johansson. Nej, Johannesson 1. Nej. Jo men det är vi. Det är vi. Vad tycker du om Jedvard? Frågade
släpp Ebba Jedward. Jag lyssnar typ inte alls på deras musik, men jag tycker de faktiskt är lite coola. Hur gammal är Linnea, undrar Azal Svaga. Och hon är 19 år och hon fyller 20 år den 9 maj. Mario-spel eller Zelda-spel? I will never choose between dem. Hur lång är du? Och båda de frågorna undrade Denise Styf över. Och jag är ungefär 1,80 typ. Marcus Dahlstedt undrar, Real Madrid eller Barcelona? Pest eller kolera? Jag säger kolera. Mamma säger kolera. Pest eller kolera? Jag menar pest eller kolera. Ja, jag tycker det är kolera, men kolera. Det är för att jag alltid har sagt kolera. Jag undrar om någon vill säga det. Kolera. Okej, det var ju inte så jättebra här. Skitsamma. Emil Nilsson undrar denna fantastiska fråga. Vad använder du för tandborste? Och jag använder den här. Hur många poäng fick du när du gick ut högstadiet? Alltså gick ut nian. Frågar Amanda Johannesson. Och jag svarar att jag fick nog med poäng för att klara mig. Tänk 546 undrar om jag kan slicka på min armbåge. Och nej. Vad betyder alla siffror i HP95-låten undrar Ellen Dahlgren. Och ja, vi är alla födda 95. Och det är det de betyder. Otalt med människor har undrat om jag är oskuld. Och nej, det är jag ej. Kan du lägga din fot över huvudet? Nej. Kan du stå på huvudet? Nej. Kan du hålla käften i 5 sekunder? Nej. Kan du säga hejsan om du är bäst? Nej. Skoja, jag sa det precis. Sara Larsson undrar om jag kan sjunga en bit av Baby inför Linnea. Baby, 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 oh, oh, baby. Baby, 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 baby. You got me. Nej. Nu är det rätt låt? Nej, det var fan All I Do Is Win, Win, Win. Jo, men vad fan sjunger Ludacris? Jag vet inte, Luda. I was 13, I had my first love. Jag måste vara Hur lång snopp har du? Svara i centimeter. Var står det? Det här. Oh my god. Fuck. 30 snopp. Hon ljuger. Hur många flaskor hårspray använder du på en månad? Jag vet inte, typ inte ens en, tror jag. En helst. En fjärdedel, en femtedel. Ja. Saga Hansson undrar vad jag heter i mellannamn och jag heter Bo. Ja, egentligen heter jag Filip i mellannamn. Men i andra namn heter jag Bo. Bo Filip Winter heter jag. Mitt tilltalsnamn är Filip. Så. Skulle inte du fortsätta med Saturday Vlog på Filip Winter TV 2 undrar Johannes Jansson TV. Och nej, det har jag inte sagt. Jag sa att om den fortsätter så fortsätter den på Filmindustriv 2. Vilken linje går du undrar Tova Blank Larsen? Och ja, på gymnasiet så går jag musikproduktion. Kommer du göra en till chatroulette-video? Snälla! Undrar Red Dollar Microvolts. Och ja, det tror jag. Det var också många som trodde att, som jag sa i förra videon så lurades jag i, jag sa att jag hade 2 barn. Men det har jag ju inte. Men det trodde folk. Kommer du vara med i stora Melodifestivalen 2014? Om du kommer det kommer jag bara rösta på dig. Antagligen inte. För det första så tror jag inte att de skulle ta med mig. Och för det andra så skulle jag inte palla med och bli hatad på Twitter. För jag är väldigt frekvent twittrare. Och när jag är inne på Twitter på Melodifestivals kvällar så är det enda man kan se. På varenda bidrag så hatar alla, inklusive jag. Elin Holm undrar vad jag använder för tandkräm och den är vit. Victoria Lind undrar vad jag går i för gymnasium och jag går på Rytmus. Anton Gräns undrar om jag brukar få post eller saker i brevlådan från mina tittare. Nope. Penguin PV undrar vilka spelkonsoler jag har och jag har Nintendo 64, Nintendo Entertainment System. Jag hade Nintendo GameCube men nu är det förstört.
Nintendo Wii, Nintendo Wii U och så har jag Xbox 360 och så hade jag PlayStation 2. Jag hade Sega Mega Drive förut, men det är typ borta också. Det är väl det typ tror jag. I don't know. PlayStation 1 också hade jag förut. Emily Barkar, eller Barkar, eller fan man uttalar, undrar vad jag gjorde i Finland när jag var där. Jag var i Mumindalen. Sidekill 22 undrar hur många Pokémon-spel jag har. Och jag har minst ett från varje generation. Från första generationen har jag alla förutom Pokémon Red till exempel. Miranda Hyseni frågar om jag gillar Yohio och om jag gillar Ulrik Munter. Och jag tycker Yohio är ganska cool, fast jag hörde från min syster att han hade sagt elaka ord och sånt där och varit dryg och sådär, så jag vet inte fan. Jag ser honom så lite dryg nu bara för det, men jag har inte hört det själv så jag vet inte. Och om jag gillar Ulrik Munter, alltså vi var ju asbundis 2009 när vi var med i Lilla Melodifestivalen tillsammans. Eller inte tillsammans, vi gjorde ju inte samma låt tillsammans, men vi var där tillsammans. Alltså, ja. Vi var kompisar. Moa Byberg säger så här att när William och Tora hade fanträff i Humlan i somras, så var det en tjej som kom fram till dig och kramade dig och sa typ att hon kände dig. Och efter det var det en annan tjej som kramade dig. Haha, kommer du ihåg de tjejerna? Nej! Tyvärr. Jag kommer inte ihåg vad du menar för något. Hon undrar även också om jag använder smink. Och det har jag gjort förut, ända sen till för någon månad sen, eller några månader sen, så nu använder jag inte det längre. Så det är därför jag är så prickig. Hanna Bla undrar om jag skulle kunna tänka klippa mitt hår kort och vad min originalhårfärg är. Jag skulle kunna tänka mig att klippa mitt hår kortare och min originalhårfärg är så här, som ni ser här. Blond, alltså. Sebastian Jensen undrar vad jag vill jobba som. Och jag vill jobba som något som har med, liksom, mediala saker att göra. Säger man det så? Någon media. Videos, musik. Något sånt där. Showbizbranschen. Ja, något sånt. Melvin Tresvant, eller vad, hur man uttalar det, undrar vad min första kanal hette på YouTube. Och den hette Sorp och det står för Sagan om ringen parodier. För det var det... Sagan om ringen porr. Nej, parodier. Ja, jag vet. Skoja. Trollpar. Och ja, det var för att jag var väldigt influerad av Sagan om ringen parodier. Ja, det var liksom det enda jag kollade på YouTube på den tiden, och det var typ det alla kollade på YouTube på. 2006 var det. Den finns inte längre dock. Josefin Zäta undrar vilket program jag redigerar mina videos med. Och det är Final Cut Pro X. Och då Sony Vegas Pro. Mormor Anka undrar, kiss eller bajs? Kiss. Starcraft 278 undrar, vad är ditt telefonnummer? 112. Nej, Filip. Nu kommer folk ringa 112. Inget 112. Om du inte är i nödfall. Det börjar på 07. Kiki Swee säger, ditt hår är så fult alltså. Nej, ditt hår är fult. Hörrni, det var allt för den här gången. Batteriet håller på att ta slut i kameran och det är tyvärr lite synd. Jag hade några frågor kvar här, men många är liksom samma. Om din fråga inte riktigt blev besvarad, så kan du pröva lyckan igen och skriva den frågan här nere, så kanske jag går in och svarar på dig. Ja, eller om det är något annat du undrar kanske, så kan jag svara på det i kommentarerna här nere också. Vi ses om en vecka igen. Och en grej till. Som jag sa förra veckan, så har jag skapat en ny kanal som heter Nintendo-syndromet. Den finns här. Tryck på den om ni vill se Nintendo-videos. Jag har två uppe nu. En introduktionsvideo och en om Pokémon. En om Mew. Gå gärna in där och kolla om ni är Nintendo-fantaster som jag. Och Linnea har precis lagt upp en video. En sminkvideo faktiskt på sin kanal. Den hittar ni här. Om ni vill gå dit. Hon skulle göra den för att hon nådde 500 följare på Twitter. Men nu har hon typ 750 eller vad fan hon har. Och det har tagit en liten stund. Men nu är den äntligen uppe.
Så tryck på den. Den finns här. Om den inte finns här nu så har den inte kommit upp än. Men nu måste jag lägga på här. Eller något. Vi ses. Ha det fett bra. Jag är i alla fall jävligt jävla taggad på att få igång den här Nintendo-kanalen mer. För alltså ni förstår inte hur mycket jag älskar Nintendo. Jag håller liksom nu i mitt 3DS. Jag vet inte varför. Jag spelar inte ens på det. Jag tycker det är mysigt att bara ha det så här. Jag tappade den nyss i badrumsgolvet också. Och jag blev så jävla...